Tja, Fredrik här från Let's Fish Movies. Idag är vi ute på ett pass igen och vi kommer köra en roulette som ni kanske har sett tidigare på vår kanal. Den här rouletten är ett samarbete med AB Garcia och vi kommer köra med deras beastjiggar idag. Reglerna är enkla. Vi kommer snurra på ett roulettehjul och det betet man får kommer man få köra med i 40 minuter. Nu tycker jag vi tar oss ut i båten så jag tar och snurrar först. Curly tail, 21 cm. Jajamän, då vet jag vad jag ska börja med mina första 40 minuter. Nu kör vi. Let's fish! Kombo vi fiskar med idag, ett Hornet Stinget Plus från AB Garcia, 50-140 gram, en längd på 7,9 fot. På där sitter en Revo Beast, en sjukt slistark rulle som vi har satt på en Spider-Eye 030. Och den här rullen kommer funka klockrent till vårt eldfiske. Som ni ser, fortfarande plasten kvar. När vi drar första fisken, då åker den bort. Let's fish! Ja! Oj, ut av första spotten, det är sjukt blåsigt. Jag skulle inte alls blåsa så här mycket idag, men ja, vad gör vi? Jag tar och snurrar första gången här. Paddle tail 21 cm. Den här alltså, kommer jag börja med. Som jag trodde på också, eller som jag tror på. Den här... hoppas att leverera nu. Nu kör vi. Och runda ett startar nu. Åh, då ska jag köra första kastet då. Med nya kombon här. Det är sjukt mycket vind alltså. Men vi ligger på en spot där det är sjukt mycket betesfisk just nu. Men ja, det är svårt att ligga still. Det är upp mot 20 sekundmeter i byarna. Egentligen är det väl inte optimalt att fiska idag. Men så här är det ibland, man inte... När livet inte alltid passar ihop med varandra, att man behöver ut fast vädret inte alltid är så jävla bra. Vi kommer försöka göra det bästa situationen och hoppas att vi lyckas dra lite fisk i alla fall. Håll i dig Fredrik. Jajamän. Det första. Jajamän, det tog inte många kast. Jäklar. Oj, hur går det för dig? Det är bra. En liten rackare, men ack så roligt. Sitter perfekt krokad. Jätteliten, men sjukt roligt. Jag tog väl max 5-6 kast. Så den här lilla gäddan ska simma tillbaka i vinden. Tog på en paddel till. Han hugg rakt över huvudet och hela ögat. Men nu tar vi en till. De här två från Beast-serien, det är ju Curly Tail, fantastisk fin finish. Och de här två kan du fiska riktigt, riktigt långsamt. Jag tror att nu när det är så kallt i vattnet, dra de här över ett grästäcke där gäddorna står och trycker just nu, kommer de hugga på det här. De här två betena tror jag verkligen på idag, så jag tycker vi tar oss ut och kör nu. Det blåser en hel del idag. Så vi kommer få ursäkta redan nu att det kommer vara lite vind i mickarna. Det är tyvärr ingenting vi kan göra åt. Men vi kämpar på. Den här vinden sätter inte stopp för oss förrän båten välter. Eller vad säger du Linus? Exakt, jag håller med. Ja. En betesfisk under båten. Där sitter min första. Ah.
svårt att avgöra. Jag tror att det är en lite mindre. Och lite snabba knyckar där. Ja, det här är ingen storlek på. Men kul i alla fall. Första fisken för idag är alltid viktig. Taps. Han sitter ju väldigt fint krokad. Där har vi den. En liten parvel. Den lossnar jättefint. Ska få simma hem igen. Bye bye. Oj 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 vad det blåser. Men som sagt, fisken är på hugget. Så det är bara att stå emot och kämpa. Har man fått fisk får man ta plasten. Kolla så fint. Jajamän. Och skräpet lägger vi i fickan. Ingen annanstans. Det här spöet ligger riktigt fint i handen nu. Oj, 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 vad jag är nöjd. Vilka grejer. Kastar som en gud. Det kommer bli ett sjukt svårt fiske idag. När vinden är så här pass kraftig, det är svårt att ankra där vi vill. Vi hittar betesfisken på typ 8-9 meter. Men det är ju otroligt svårt att kunna ankra på 8-9 meter i den här vinden. Så just nu står vi på 4 meter och kastar ut mot det djupa. Men vi missar liksom stora ytor där vi vill fiska egentligen. Där vi vet att det är mycket fisk och mycket betesfisk. Men vi får se om det lugnar sig under dagen. Tyvärr ser det inte ut som det. Men vi gör vårt bästa. Hoppas vi kan dra lite fisk i alla fall. Nu sitter min andra. Jag ska precis landa den, ta tafsen. Om vi får tag i grejerna här. Åh, hej. Håll upp. Kolla på det här. Vilken gädda. Full med iglar. De står ju på botten och trycker. Där sitter den. Curly tail. Riktigt härlig fisk. Vi krokar loss den här. Mäter den lite snabbt. Så kan den få simma hem sen. 81 cm gädda. Dags att simma hem. Tar vi nästa. Tack för en god fight. Bye bye. Nej, men nu ringer klockan. Nu är det dags att byta beten. Jag har fått störst fisk, så att jag rullar först. Paddletail, 21 cm. Då har vi lite olika färger på den här. Vi har en i den här färgen, Fire Tiger. Vi har även Motor Oil som jag är riktigt sugen på att testa idag. Sen har vi ju, ska vi se. Den där racken har vi också i 21 cm. Så att jag väljer nog Motor Oil. Kan vi spännande att testa i det här solljuset. Nu är det Linus tur. Då var första rundan över. Paddletail 21 cm levererar ju fisk. Så då snurrar vi nästa gång. Jag får ta Fredriks bete. Eller likadant. Curly tail 21 cm. Och jag känner mig lite wild and crazy. Fick två fina på den, eller en fin på den andra färgen. Men jag körde en rödsvart faktiskt. Måste ju testa. Lite olika. Så den här blir det. Curly tail 21 cm. Red and black. Andra kastet. Då sitter en till i droppet. Jag sa till Linus att nu kastade vi med vinden och träffade precis bredvid varandra. Och där satt den. Ja, det är en mindre. Men det är kul. De är ju på hugget i den här stormen. Där har vi den lilla rackan på Motor Oil. Krokar vi av den. We'll be right back.
sitter fjärde. Fisken. Nej, skippa den då. Det här känns ättrigt. Det känns väldigt ättrigt. Kolla vad lätt den satt. Den satt på, lite på överläppen. Den hade lika bra kunnat släppt. Men där har vi fjärde fisken för mig. Otroligt kul. Han ska få simma hem. Bye bye. Samma. Så den här har gjort sitt. Jag byter till den andra färgen av den här curly tail 21 cm. Får vi se om den lyckas göra jobbet att få någon fisk. Jag håller på att blåsa bort här också, kan jag lova er. Jag har twin tailen i två olika färger. Den här har jag kört med. Så jag utmanar och testar ny färg. Den här tror jag är riktigt långsamt fiskat. Då sätter vi på en liten stinger på den här. Så tar vi en gädda till. Jag riggar den här med en jiggskalle fram. Jag vet att jag sa att jag skulle sätta en stinger, men jag ångrar mig. Då kan jag släpa den här riktigt långsamt. Även om den går ner i botten och dunkar, så har jag kroken uppe på ryggen och även en stingers bak. Gäddorna har varit lite försiktiga idag. De har tagit långt bak. Kroken har suttit långt ut i munnen på gäddorna, så att de slukar inte betena direkt. Så att jag tänker, oj oj oj, jag tänker att det här borde bli klockrent. 40 minuter. Starta nu. Den rödsvarta åker ner i lådan. Och vi tar den här. Vi drar upp fegisen. Det här har ju faktiskt fegis fått den största fisken på idag. Så att jag är ju inte ett stort fan av just den här curly tailen. Jag tror ju mer på paddeln eller twin tailen. Men jag hoppas den visar mig att jag har fel. Så vi kör den här, får vi se. Om vi passar på att kasta i medvind när det blåser som fan. Kastar ju skitlångt, gör man. Tror aldrig jag kastar så här långt hela mitt liv. Ny rulle, ny lina, nytt spö och medvind. Alltså det är... Man kommer långt. Så jag hoppas att det hugger så långt ut som möjligt så man får en sjukt lång fight också. Vi skulle vilja flytta på oss egentligen. Komma lite närmare och bättre till på betesfisken, men det går... Vi står i valt och kvalt om vi ens kan flytta på oss. Vi vet inte om vi kan fastna med ankaret någon annanstans ens. Så för vinden avtar ju inte tyvärr. Den kanske till och med ökar lite, känns det som just nu. Det här är nog helt sinnessjukt. Jag tror aldrig jag varit ute i såna här vågor förut. Kanske någon av att trolla lax och röding på Vättern, men det är väl då. Men det är aldrig med en sån här liten båt. Där sitter femte, twin tail. Jag korsade spöt med Linus, jag trodde det var han som slog på min lina faktiskt. Men det var det inte. Det är en gädda som hänger där. Jag ville ha den där, twin tailen. När de är på hugget i det här vädret. Det höjer ju faktiskt humöret lite grann. Släpper tillbaka.
Bye bye. Så där har vi kört en bit i vinden och kommit till ett lite lugnare ställe och hittat betesfisken faktiskt på 8 meter ungefär. Så vi testar här nu, se lite lugnare som sagt. Se om vi kan lyckas dra någon fisk här också. Så häng kvar vet jag. Larmet, det är dags att byta bete. En ny rond. Jag rullar först. Paddletail 16 cm. Den blir lite mindre den här gången. Det blir trevligt. Nu är det Linus tur. Paddletail 16 cm. Är det så? Jajamän. Det är samma. Jajamän. Nu kör vi. Paddletail 16 cm har jag i tre färger. Vi har Fire Tiger. Vi har rödvit. Och vi har även den här blå vita som jag har fått gädda på faktiskt. Men bara för att bryta konceptet, för att se om det kan hugga på någonting annat, så väljer jag... Vi kör en rödvit. Står det i valet och kvalet mellan de här två. Den här fick jag fisk på i morse fast en större. Den här pikefärgen är en av mina favoritfärger. Vilken hade ni valt om ni fick välja mellan de här två? Kommentera gärna neran. Så jag vet till nästa gång vilken ni hade valt. Men jag, den här är även riggad nu, så jag kör den här faktiskt. Får vi se om det kan leverera något. Bara skakar hela spöt. Argsint. Han ville ha den här betet. Kolla. Rakt över huvudet på den. En liten mumsbit. En liten mumsbit sådär bara. 71 cm. Rolig fight på den här lilla rödvita jiggen. Som jag trodde på. Ända sedan jag var liten har fiskat på det. Och det funkar än. Tack för fighten. Längst botten, Linkan. Längst botten. Paddletail, 16 cm. Gädda på gädda. Tar vi en till. Lät, åh, snyggt Linus. Jag lät jiggen bara studsa på botten här under båten. Vi såg att det var aktivitet här på lodet. Och Linus står och drillar också. Snyggt. Oj. Nej, den gick loss. Nej, det var en mindre. Bra Linus. Ja, du ser. Men dubbelhugg. Jajamän, det är alltid kul. Bra jobbat. 10 gäddor upp. Snart är det dags för lunch. Riktigt kul att vi har hittat en hel del fisk på de här betena. Och spöna är fantastiska att drilla på. Riktigt, riktigt bra spön. Så de kan vi varmt rekommendera båda två. Men som sagt, dagen är lång. Vi fortsätter. Satt en liten till här. De är alldeles för små tyvärr, men kul med fisk. Så tänk på det när ni ska landa fisken, att håll alltid spänd lina när ni tar tassen, så det inte blir slack, för då tappar man ofta fisken. Och sen försiktigt med krokarna och sen in med fingret vid hjälbågen här. Tryck fast tummen här lite grann, inte för hårt, så har ni ett stadigt grepp här på vedan. Sådär.
Och sen tar vi upp hela väskan för att klicka. Snyggt! Elfte fisken. Paddel 16 cm har gjort sitt. Både jag och Fredrik fick varsin. Vi körde olika färger. Jag en pike. Fredrik en vad heter den? Redhead tror jag den heter faktiskt. En rödvit jig. Jag fick flest fiskar. 5 totalt fick vi. De här 40 minuterna. Så jag rullar väl först då. Jag vet inte om ni ser. Men... curltail 17 cm. Den lilla ska jag köra. Får vi se. Härligt. Ska vi rulla åt dig också, Fredrik? Gör det. Då trycker vi nu. Nej. Nu. Fredrik får curltail 21 cm. Han har ju fått fisk på den faktiskt. Så vi får se om vi lyckas lura några. Let's fish. Curltail 21 cm. Jag har ju kört med den här och fått fisk på den. Och bara för att jag har två olika färger så vill jag ju faktiskt pröva den här rödsvarta. Linus lyckades ju inte bra med den. Då blir det ju lite extra spännande att se om jag kan knäcka koden. Den slänger vi på. Den här kör vi en vanlig stingers på. Kanske en liten 8 grams vikt fram. Så vi får ner den. Vi ska röra oss utåt på lite djupare vatten. Kommer att säga smack. Mitt i en kastvind så hugger han den här lilla kravaten som känns jättekonstigt. Min största idag i alla fall, kan jag lova. Och han tror att han vill ha min bete. Kolla in det här. Här ni. Han ville ha den här curly tailen. 85 cm på en curly tail 17 cm i färgen Fegis. Smacka i en kastvind, jag höll på att ramla också. Så sjukt roligt faktiskt. En lite bättre fisk i alla fall. Ring i larmet, nu är det dags att byta bete. Linus fick störst. Han får rulla först. Då har vi bytt ställe. Jag fick störst fisk. Jag får köra en paddle tail 21 cm. Då ska vi se, då är det min tur att snurra. Det är inte stilla alltså. Paddle tail 21 cm. Perfekt. Då ska vi se. Något som jag inte har kört med idag är ju faktiskt den där. Let's fish. Yes, då tar vi första kastet. Vi har passerat ett riktigt stort flak med betesfisk. Så att det ska nog stå en pjäs här nere och vänta på min jig. Förhoppningsvis är det här kastet till och med. Där satt första på paddel 21 cm motdrag. Sjukt roligt på det här spöet alltså. Lätt att plocka av. En tjock. En liten livlig madam. Riktigt tjock här. Ska vi simma hem. Min fisk nummer 6.
Vi åker tillbaka till där vi började, där det var som mest vind. Det har lagt sig lite nu skulle jag tro. Så vi åker tillbaka och testar om vi kan dra några fina. Let's fish. Hoppas på twin tail. Ja, ja, ja. Aj. Paddle tail 70 cm. Då kör vi. Dags för Fredrik. Twin tail 17 cm. Nej. Jajamän. Jag har de här tre färgerna att välja på. Blue herring, redhead eller golden roach. Och jag... golden roach är min favoritfärg. Så jag kör på den. Ja, nya beastmodellen. I Abels nya serie. Så den här, Twin Tail, i färgen Pike, i 17 cm, en av mina favoriter. Otroligt fin. Två paddlar. Ska funka sjukt bra när man fiskar lite, lite grundare fisket, som vi ofta gör i skärgården. Men till idag, när vi kör en insjö, så kommer det här vara min favorit. Golden Roach i en paddel, 21 cm. Den här tror jag stenhårt på. Yes, då har vi åkt tillbaka för att slippa stormen där ute. Det blåste alldeles för mycket den här gången och gäddan var inte riktigt där. Vi hittade ingen betesfisk. Det kändes inte så hett att stå där då. Men nu har vi hittat ett riktigt bra stim faktiskt. De står här framför oss och förhoppningsvis är väl gäddan runt omkring där och är på hugget. Timmarna börjar rinna iväg. Vi har inte jättelång tid kvar utav dagen, så att vi ska väl försöka effektivisera upp det här så gott det går nu. Jag hoppas ju som sagt på att dra en lite större fisk. Linus leder ju. 85 cm. Det ska inte vara svårt att slå, men är det trögt så är det trögt. Ja. Sitt den. Ja. Är det bättre? Där satt han, äntligen. Han var på en gång innan. Och sen klippte han igen. Paddle tail, 70 cm. Riggad med en 15 grams skalle och en... enkelstinger. Då har vi den här lilla kravaten. Ingen bjässe, men sjukt roligt med fisk faktiskt. Nu är inte så många timmar kvar, så jag är inte så länge kvar nu, så att det var en välbehövlig fisk. Och det roliga är att nu har jag flest fiskar. Och den största. Det gillar vi. Tack för fighten. Hämta mamma. Det som har funkat bäst idag, just nu i alla fall, är ju att fiska betorna under betefiskstimmet väldigt bottennära. Då har fisken kommit och plockat jiggarna. Jag har även testat att köra i betefiskstimmet och ovanför, men just under har varit bäst idag faktiskt. Men det skiljer sig från dag till dag. Ibland ska man fiska den lite snabbare ovanför betefiskstimmet när fisken går upp och jagar, men de verkar... var lite tröga fortfarande. Konstigt nog. Vad får jag? Oh! Twin tail. 17 cm i alla fall. Jag ville ha 21, men jag inte haft den än. Men ja, 17 duger. Nu snurrar vi. Och det blir... paddle tail, 17 cm. Ja, den kan bli spännande. Då har vi de här tre färgerna att välja på. Och jag väljer faktiskt den här. Så naturtroget som möjligt. Den slänger vi på. Den kan rigga den. En jiggskalle, 15 gram. Så, och sen drar vi stingersen en bit bak här. Snyggt. Snyggt. Hallå, fisken, vart är du? Jajamän, där sitter den till. Oj.
Där har vi den. Min gädda som jag har kämpat för så länge nu, känns det som. Riktigt kul. Får plocka en här mot slutet av dagen. Den är inte längre än Linus 85. Nej. Men riktigt rolig fight. Det tackar jag för. Får du simma hem. Han drog direkt. Ja, det där är så viktigt. Jag står och kämpar och det blåser och man börjar tappa förtroendet för det här. Men, så slänger man på en bistig, 17 centimeter. Dessa smack. Så, nu ringer larmet för sista gången. Vi ska bara veva upp det här. Ska vi packa ihop lite här i båten, ta oss upp på land. Så kör vi en liten avslutning där. Då var den här rouletten över. 16 fiskar upp. Jag drog den största på 85 cm. Ingen bjässe, men den största fisken för idag i alla fall. Så jag tar hem det. Grattis. Tack så mycket. Och ett stort tack till Abu Garcia som har gjort den här rouletten möjlig. Utan er hade inte kunnat gjort det här idag. Så ett stort tack. Verkligen. Verkligen. Tyckte ni om det här ni fick se idag? Tumma gärna upp klippet. Glöm inte det, för det uppskattar vi verkligen att se. Prenumerera inte på vår kanal. Börja gärna göra det. Tryck på den här lilla ringklockan så får du upp en notis varje gång vi lägger upp ett nytt klipp. Skitfiske på er alla. Ses vi nästa avsnitt. Let's fish! Hallå fisken, vart är du?